Visste du att ungefär 75% av alla kläder innehåller bomull? Och att bomullsodlingarna står för cirka 7% av alla jobb i utvecklingsländerna. Men bomullsodlingar bidrar också till stora miljöproblem. Inte minst för de som bor där. Hej, jag heter Elin och idag ska vi prata om vad problemet med bomullsodlingar är och hur man kan göra det bättre. Eftersom bomullsplantan behöver mycket värme så resulterar det ofta i att man odlar den i områden där det redan från början inte finns så mycket vatten. Och som inte det vore nog så behöver bomull också extremt mycket vatten. Den är väldigt törstig. Så för att lösa detta använder man sig av konstbevattning, vilket då riskerar att torka ut sjöar och vattendrag i närheten. Det vanligaste exemplet när man pratar om just bomullsodlingarna är Aralsjön, och en gång i tiden så menar jag inte så jättelänge sedan, för det här var kanske 60 år sedan, så var Aralsjön den 4:e största sjön i världen. Den här sjön har inga avrinningsställen där vattnet rinner ut i havet, utan vattennivån balanseras helt och hållet utav vatten som rinner till sjön och det vattnet som avdunstar. Så att när man då börjar använda det här vattnet för att konstbevattna bomullsodlingarna så hinner inte tillräckligt mycket vatten rinna till för att fylla upp för det som har dunstat bort, vilket gör att sjön minskar. Och år 2007 hade Aralsjön minskat med 90% jämfört med sin ursprungliga storlek. På senare år så har det gjorts försök att återställa sjön, och även om man skulle lyckas med det så finns det många andra problem kvar. Aralsjön är en saltsjö, och när man då använder det här salta vattnet för att bevattna bomullsodlingarna så försaltas marken. Vilket har lett till att 40% av all jordbruksmark i Uzbekistan är försaltad och därför oanvändbar till många saker. Något som också förstör omgivningen kring bomullsodlingar är bekämpningsmedel och konstgödsel. Det används för att bomull är väldigt känsligt mot skadeangrepp. Men sen sprids sig detta vidare i ekosystemet och förorenar både luft, mark och vatten. Även om man skulle sluta använda bekämpningsmedel så finns gifterna kvar i marken i flera år. Och det är därför som det finns krav på att man inte får använda bekämpningsmedel på ett antal år för att få kalla bomullen för ekologisk. De gifterna som används i bekämpningsmedlen är inte bara dåliga för naturen, utan man ser även att människor runt omkring påverkas. Så om vi går tillbaka till exemplet med Aralsjön så ser vi inte bara att sjön har typ försvunnit, utan människorna som bor i områdena runt omkring har också påverkats väldigt mycket. Barnadödligheten i de här områdena är bland de högsta i världen, och cancer, njursjukdomar och leversjukdomar blir bara vanligare och vanligare. Extra utsatta är de som jobbar på själva bomullsodlingarna, då det i många fall inte finns tillgång till ordentlig skyddsutrustning. Ofta odlas också bomullen på samma mark år efter år, vilket gör att marken dräneras på den näring som behövs. Och det gör att man behöver tillsätta ännu mer konstgödsel och ännu mer bekämpningsmedel. Om du nu känner att det här inte är någonting som du vill bidra till så finns det några saker du kan göra. Och det första är att leta efter ekologisk bomull. Om du är ute efter basplagg så är det inte så jättesvårt att hitta. Det brukar finnas till ganska bra priser också. Letar du efter mer stilfulla plagg så kan du behöva leta lite längre. Men det finns där, helt klart. Ekologisk bomull odlas helt utan konstgödsel och bekämpningsmedel. Och det är möjligt genom att man skapar en så god miljö som möjligt för skadedjurens naturliga fiender. Däremot finns det ingenting som reglerar vattenanvändningen för odling av ekologisk bomull. Ett annat alternativ är att titta på bomull som kommer ifrån Better Cotton Initiative. Den här bomullen är inte helt ekologisk. En del bekämpningsmedel används fortfarande, men odlarna utbildas i att använda mindre vatten och sparsamt med bekämpningsmedel. Better Cotton Initiative tar också ansvar för den sociala aspekten såsom arbetsvillkor och barnarbete, vilket är viktigt eftersom att det är sånt som förekommer i konventionell odling. Om du tyckte om den här videon så tryck jättegärna på gilla, och tills nästa gång, ha det bäst. Hej då!